Hej allihopa och välkomna som ni vara till det första avsnittet av Svenska filmklassiker eller tv-serieklassiker. I denna serie kommer jag att titta på gamla filmer och serier som har kommit ut före 2005. Och ja, jag kommer ge en recension av denna film, vad jag tyckte om den och kanske prata lite om den och sånt. Ungefär som en vanlig recension, men vi går tillbaka till de gamla svenska klassikerna. Idag kommer vi titta på en rätt så bra klassiker tycker jag i alla fall. Vi går tillbaka till 1981 faktiskt och kommer att titta på Göta kanal, eller Vem drog ur proppen tror jag det är. Japp. Och denna film är en riktigt bra film tycker jag. Det är en bra svensk komedi som verkligen visar upp sig. Jag vet inte vad jag ska säga, men det är en riktigt bra komedi faktiskt tycker jag. Den har många bra skämt, många bra scener och allting var just suveränt. Huvudkaraktärerna var väldigt bra spelade. Jag gillade allihopa. Speciellt han som kronofogden. Storyn bakom den här filmen är att det är två båtfilmer som vill sälja båtar. Jag tror faktiskt att det är en saudiarabisk kejsare kommer och vill köpa någonting med 1000 båtar från ett av dessa två båtföretag. Men det vet inte vilken det ska ta. Så det kör ett race på Göta kanal. Och det är själva storyn. Och jag gillar storyn i den här. Förutom denna film så blev det två efterföljare. Bara att jag har en här, vilket är Göta kanal 2. Jag vet inte varför efterföljare. För den här var bra som en ensam film. Efterföljare var lite överdrivna tycker jag. Göta kanal 2 var den andra filmen och den var ganska okej faktiskt. Fast trean var inte bra, kan jag bara säga. Jag gillade den inte så mycket som jag gjorde i Göta kanal 2. Och absolut inte lika bra som jag tyckte om Göta kanal. Det är väldigt bra karaktär som jag har sagt och storyn är bra. Effekter är ganska coola. Det tar verkligen ut och visar vad som kan gå fel när man racer på Göta kanal. Och hur fel det kan gå i slussar. Vilket jag gillar väldigt mycket i den här filmen. Jag kommer ge denna komedi 8,5 utav 10. Eller så om det är en väldigt bra komedi. Det är en väldigt bra svensk film. Jag har tittat på inte så många svenska filmer, men jag brukar bara titta på svenska komiska filmer. Eftersom jag tycker inte om deckare. Ja. Men 8,5 för Göta kanal. Och om detta video går bra så kanske jag kommer göra fler såna här. Vi får se. Hoppas ni gillar det här. Och det var allt för Krille 6090. Vad min kanal heter och vad jag kallar mig själv på YouTube. Hoppas att jag ser er nästa gång. Hejdå!